jag tycker att det var en väldigt spännande och inspirerande film som berättar mycket om en personlig resa genom dansen och väldigt spännande person, men också som berättar lite grann om danskonstens villkor i samhället. Så det fanns många olika aspekter som var spännande att få ta del av genom den här filmen. Hans teknik, koreografi, är det något som är väldigt avantgard? Ja, alltså Gaga har jag inte hört talas om så mycket här i Sverige faktiskt, men jag har förstått nu att det förekommer Gaga-klasser till exempel, och det har ju varit, jag tänker att det har fått stor spridning världen över, där man, om jag har förstått det rätt, jag har inte tagit någon Gaga-klass själv kan jag ju säga, men om jag har förstått det rätt så är det en möjlighet att lyssna på kroppen och verkligen komma till ett eget personligt uttryck. De pratar också i filmen om att det är läkande. Och också det här om att man ska gå förbi sina egna begränsningar. Och att man kan så att säga mer än man kanske tror. Så att det verkar vara ett sätt att förhålla sig till kroppen och att lyssna på kroppen som alla verkligen kan ta del av. Både professionella dansare och vem som helst som är intresserad. Inom den moderna dansen, är det här något speciellt som man inte kanske ofta ser? Ja, alltså jag tänker så här traditionellt sett inom dansen som i stort, så har det varit, alltså det traditionella sättet att undervisa inom dansen har varit mycket att man ska liksom passa in kanske i en form som dansare ska göra. Även i den här filmen så pratar den här koreografen och Harin om att han skadade ryggen därför att han fick lära sig fel så att säga. Så jag tror att traditionellt sett, det gamla sättet att undervisa har varit mycket att man måste passa in i en mall och kanske gå emot det som är, ja men det som kanske faktiskt kan göra att man får skador och så. Så jag tror att det, jag tänker att det mer och mer så öppnar man inom dansen för andra typer av kroppar. Det är inte så elitistiskt längre, utan man kan se ut på många olika sätt om man är dansare. Dansare kan också ha olika funktionsvariationer idag. Tidigare så har det ju varit en mall av att man ska vara smal och stark och se ut på ett visst sätt. Men nu börjar det där luckras upp. Och också ett annat förhållningssätt där man mycket mer, tror jag, utgår ifrån naturliga rörelser. Man pratar om djuret man är, djuret inom oss, att det går tillbaka till det ursprungliga. Och jag tänker rent rörelsemässigt så handlar det också kanske om att man i rörelserna går tillbaka till det som är naturliga rörelsemönster. Inte så att man bara ska göra det man känner för. Det är ändå liksom reglerat och det finns en stora utmaningar i det hela. Men att man kanske inte går fast i det som kan vara skadligt eller onaturligt, om man får säga så. Är det här en film som du vill rekommendera till andra? Absolut. Jag tycker, och man behöver inte vara dansintresserad ens en gång. Jag tänker att alla skulle ha möjlighet att bli inspirerade på många olika plan av filmen. Jag kan verkligen rekommendera den.